Man ska väl inte berömma sig själv kanske, men vi är väldigt bra på att fritera fisk. Jag tycker man kan få berömma sig själv för att vi är inte något bra alls på att göra pommes frites. Och det serverar vi till den här friterade fisken idag. Men då har jag köpt på affären en sort som man gör mycket reklam för att den är bra. Och det är den verkligen också. Den är i alla fall bättre än de pommes frites som vi inte har fått till, kanske man ska säga. Nåväl, det är fisk det handlar om idag. Det är vanlig fisk, vi friterar den. Och vi tycker nog att det är den bästa tillagningen av vanlig fisk som man kan tänka sig. Ungefär samma recept använder man om man vill fritera bläckfisk eller scampi. Men vi använder vanlig torsk idag och friterar. Och den blir utsökt bra. Tillagningstiden handlar om 2-2,5 minut för att få en fin sån här färg på frityrsmeten som är runt fisken. Och att fisken blir precis lagom tillagad. Det är en fantastisk maträtt i sig. Det som är besvärligt är ju att ha frityrolja hemma. Vi använder 1 liter till den här tillagningen så att det behövs inga såna här jätteflaskor med olja. Och det är verkligen en tillagningsmetod som är mycket användbar och som jag kan rekommendera. Vi lär ut några små knep som vi har lärt oss själva under tidens medan vi har friterat, vilket vi har gjort i säkert 20-30 år. Inte så ofta, men då och då. Så, vi ger oss in i hur man tillverkar en bra frityrsmet. Ja, allra först så tar vi oss en titt på ingredienserna. Här har vi först ingredienserna till frityrsmeten. Det tittar vi närmare på sen. Så är det fisken, några klyftor citroner, lite persilja som vi tänkte fritera. Och sen så har vi remoladsåsen. Ni ser recept här. Egentligen kan man göra remoulad hur enkelt som helst med bara lite majonnäs. Det enklaste är att röra ner lite bostongurka så har man sin remoulad. Frityrsmeten, det är kanske lite mer krångligt. När vi hällde i ölet här så var det redan olja. Ni ser vatten, olja och öl i skålen just nu. Och vi gör bara halvt recept. Så nu blir det en knapp deciliter mjöl. 1 2/3 deciliter mjöl. Det ska inte vara 1, 2, 3 eller något sånt där. Utan knappt 2 deciliter mjöl om man gör fullsats. Och det blir knappt 1 deciliter nu när vi gör halv. Då ska konsistensen bli lite tjockare än filmjölk. Det är en bra tumregel. Så har jag lite mer om det blir för tunt och lite mindre om det blir för tjockt. Eller lite mer vatten bara av vätska då. Det är inte särskilt känsligt. Man kan använda bara vatten. Sen har vi i hårdvispad äggvita också. Det gör att friteringen blir sprödare. Vill man ha en mer brödig fritering som det är på fish and chips så utesluter man de här och gör den något tunnare. Den här såsen. Öl kan man ha eller det kan ersättas med vatten. Olja brukar man väl inte ha i smeten när man gör fish and chips. Men jag tror det funkar bra där också. Det här har vi kommit fram till ett väldigt bra recept som rekommenderas för scampi fritti i en gammal kokbok som Jörn Helleblad skrev. Han har skrivit en om fisk och en om vanlig husmanskost eller vanlig mat. Och det är den senare som vi har hittat det här receptet. Och kanske gjort någon liten ändring i också. Men det här tycker vi att vi har kommit fram till är ett superbt recept på frityrsmet. Fisken skär vi i lagom bitar, det bestämmer man ju själv. Man var lite oregelbundna så det blir lite tjockare och det blir lite tunnare. Men det gör ingenting, de kommer att tillagas på samma sätt ändå. Och det är nästan som ett trolleri hur bra det blir. Man bara doppar dem i den här smeten och sen har vi vanlig rapsolja eller frityrolja, jag kommer inte ihåg, som ska vara 170-180 grader när man lägger i dem.
för att de ska få färg och bli lagom kokta. Och vi tar tre bitar i taget och friterar. Man ska inte fylla oljan för mycket för att då kyls den ner för mycket. Och sen får man pilla lite mer för att de blir mest stekta på undersidan. Så man vänder dem så att de blir friterade runt om. Och när de har fått lagom färg, och det är efter 2 till 3 minuter, längre tar det inte, så lyfter man ur dem och lägger i nästa omgång. Vi har inte saltat eller pepprat på fisken innan. Det kan man göra. Vi har ju rejält med salt i frityrsmeten. Och det glömde jag säga, det är det absolut viktigaste, vilken frityrsmet man än gör, det är att man saltar den ordentligt. Annars smakar den ingenting och är lite pappersmassaartad. Men gör man så här så blir den delikat och fantastiskt god. Sen kommer nästa fritering. Det fräser ordentligt när man lägger i persiljan. Den här persiljan var inte idealisk. Det finns stadigare persilja på sommaren. Och den lämpar sig bättre för fritering. Det är väldigt gott tillbehör. Det är som ett frasigt fluff till fisk. Så det kan man gott pröva också om man har persilja tillgänglig. Så här fint blir det när man lägger upp det med citronklyftor. Och som jag sa så använder vi färdig pommes frites. Och det är väldigt nära fish and chips. Remouladsåsen kan man göra mer eller mindre brittisk. Eller dansk, då har man i en nypa curry i den. Och ättiksgurka till exempel. Vi tar saltgurka för att det inte ska bli för sött. Och sen lite rå lök för att ge lite smak åt såsen. Och lite ketchup för sötmans skull. Man kan ha i kapris och såna här saker också. Det är inte så himla viktigt. Det är en god och smaksatt majonnäs man är ute efter. Ja, den här lite sorgliga persiljan har sin plats på tallriken också. Den ska egentligen bli lite större och fluffigare tycker vi. Och de där skälkarna ser lite konstiga ut. De skulle vi kanske inte ha tagit med. Men gott är det i alla fall. Och där kommer vår rosa remoulad. Som är lite som en Rhode Island-sås kanske i smaken också. Eftersom vi har haft ketchup i. Ett glas öl till kan vara bra. Vi dricker upp julölen och det är den vi använder upp här i frityrsmeten också. Det gick inte åt så mycket som vi trodde i julas. Fisken är perfekt tillagad, precis koagulerad och har en underbar neutral smak som passar bra ihop med tillbehören. Det här är verkligen någonting som är mycket lättare än man tror. Och som jag verkligen kan rekommendera som en väldigt delikat måltid. Pröva du också, du kommer inte bli besviken. Så hörs vi snart igen. Hej så länge.